Nu ska vi, jag tycker Andreas Grants karriär är jädra cool alltså. Oh. Här går han omkring på gatorna och får bara erbjudanden. Ska inte du vara med i en film? Och sen med i en film. Och så, och vad bra du var i filmen. Och så, ja, det var tur det också. Han kom lite tidigt till inspelningen. Så var det. Och fick lite större roll och så bara rann det på. Och nu är det Hollywoodfilm. Ja, han spelar in tillsammans med Anne Hathaway och Ben Stiller och är då aktuell med filmen Lockdown. Vi tar och tittar lite på den. Det är en trailer. For 2 weeks, we are locked together here. You know, you think I'm so happy and normal. No, I'd never accuse you of being happy and normal. Because I'm not! Shaky ground. I've been furloughed. Now there is literally zero purpose to my life. I'm going to get provisions. We need milk, bread. Wait, how many asses have you got? Piss off. The nice people that I fired, they were fired because of me. It's not about the virus. It's about who I am and what I do for a living. You fired them well. Thank you. Varmt välkommen säger vi till Andreas Grant. Tack så mycket. Kommentera den här karriären först. Det är helt sjukt. Ja, man är lite bortskämd. Så att nu förväntas man sig att det ska fortsätta att hända otroliga saker. Och här får du en Oscar. Imorgon. Liksom. Helt oväntat. För du har inte gått någon scenskola eller utbildning? Jag är helt outbildad. Ja. Och berätta om det här Hollywood-projektet. Hur fick du det överhuvudtaget, den rollen? Alltså jag hade nyligen fixat en agent i London under coronaperioden, vilket var svårt. Men det var en agent som ville signa mig bara via min showreel. Och sen var de väldigt aktiva och lite senare så fick jag förfrågan att göra ett self-tape för den här, vilket innebär att man spelar in sig själv då hemma. Och blev shortlistad, mycket begrepp nu. Vilket innebär att man är typ favorit några dagar senare. Och sen några dagar senare så fick jag reda på att jag hade fått rollen. Och jag hade inte kollat så noga så att jag tänkte väl att det här är något litet. Och så var det motsatsen. Visste du vad det var? Nej, alltså jag hade fått så mycket så här just i den perioden. Och hade fått något precis innan och så här. Så jag tänkte, ja vad kul med filmroll. Så började jag googla. Och så såg jag, hon var den enda som var offentligt på då. Och jag visste att jag skulle vara chef till någon till huvudkaraktären som var Linda. Så då upptäckte jag vem Linda var. Mm-hmm. Och det var Anne Hathaway. Ja, och så kom det en liten surprise till då innan. Med Ben Stiller. Ja. Det blir bara bättre och bättre hela tiden. Ja, både och. Ja. Det var ju lite läskigt. Alltså jag fick ju det precis innan vi skulle börja spela in från ljudkillen en minut innan. Att du vet vem som spelar Guy. Nej, det är Ben Stiller. Okej. Okay. Krokodilnarv, kör. Ni har ju spelat in framför datorn. Ja. Ni har ju inte träffats fysiskt. Men nej. Och har ni bondat något ändå? Ja, alltså man bondar ju efter ett tag. Det är ju ofta så här med film att det är pang på liksom. Det är ingen rep och det är inget så här. Och så var det ju här också. Men sen så satt man ju i det här. Mycket av filmen är inspelad via Zoom. Satt man i det här Zoom-mötet och då börjar man ju bonda och småsnacka som man gör med alla skådespelare. Liksom. Och de var väldigt relaxade och sköna liksom. Ben Stiller tyckte det var väldigt konstigt att jag satt i Stockholm, jag vet inte varför. Och vi har ju levt annorlunda coronaliv här. Ja, och det är ganska känt att vi har liksom. Och sen så började han improvisera med mig liksom. Det var ingenting som kom med. Men jag tror om rollkaraktärerna, eller? Ja, precis. I rollen sådär. Och det var ju väldigt bra för att slappna av. Så det var ju väldigt schysst. Det kom inte med, tyvärr. Men har du haft extra material? Man kan inte kanske få allt. Ja, precis. Men du, har du haft det här som dröm? Hollywood? Ja, alltså jag har haft det här som... jag har ju alltid haft en plan utan att veta hur den skulle förverkas. Jag tänkte att jag blir skådis via... filmskådis via att... skärmen av regissör. Vilket hände. Och sen så tänker jag att förr eller senare så hände i Hollywood. Så. Men det är inte så att jag har liksom sökt eller kämpat om jag har gjort. Men jag har inte haft någon plan utan det har liksom hänt ändå. Får du nypa dig i armen lite? Ja, självklart. Och det gjorde man ju liksom direkt när jag var där. Det var, hur hände det här? Liksom? Varför just jag? Vad är det med dig och chefsroller då? När vi har sett dig här i Sverige, då har du också varit någon chef. Jag får alltid spela chef. Och det är ju, det är kul att folk ser något igen som man kanske inte hade tänkt på själv. Jag är väldigt förvånad över den här typecasten. Det är roligt att få peka med hela handen och vara olika sorters chefer. Men jag har ingen aning. Det är regissör vill se mig som chef. Tydligen. Jag har sett dig i Maria Wern. Bland annat då som här också. Du var Säpo-chef. Yes, Säpo-chef. Och sen så nu då Hollywood. Vad blir nästa mål då? För du verkar ju...
Du har lite mål ändå. Ja, nu är det slut på dem. Så nu resten blir jag överraskad. Men jag räknar med positiva sådana. Liksom. Det, som sagt, nu har det ju hänt mycket sånt. Så att, jag utgår ifrån att det här är min livsbana. Liksom. Det blir den där Oscar-statuetten innan kan man, i ditt läge, du har gjort en karriär nu, utan utbildning. Kan man tänka sig att utbilda sig så här sent i karriären? Eller är det helt onödigt? Alltså ja, det var ju lite, inte bara en slump. Jag ville inte gå scenskolan och sådär. Jag tror ju på en väldigt så här, naturlig skådespelarstil. Och liksom någon sorts method. Kanske det förstörs då då? Ja, det är det jag har tänkt. Så att jag vill att det ska vara inte spel utan äkta liksom. Mm. Så jag skulle inte vilja det. Utan jag tänker att... Vad är det för film att prata så här? På teatern är jättebra för att producera. Ja. På film är inte så bra. Och dumt att ändra ett vinnande koncept kanske. Bra. Ja, eller hur? Jag förstår inte frågan. Nej, då har du rätt i det. Det verkar gå smidigt. Vi grattar dig till det här. Otroligt roligt och kul att du kom hit också. Tack. 5 februari kan folk se. Börjar i Sverige. Ja, på HBO. Spännande. Mm. Trevligt att träffa dig.